Hejsan på er allesammans och välkommen tillbaka till en ny video. I dagens video så tänkte jag göra en video där jag visar hur jag gör min bas inför en nagelförlängning. Och i den här videon så tänkte jag använda mig av mallar. Först ut så kommer jag att använda mig av ett verktyg som heter pusher. Och med den så kommer jag att trycka ner alla mina nagelband på mina naglar. Och efter det så kommer jag att ta den här fluffiga, söta lilla kabukiborsten och borsta bort alla rester och alla smuts som blev efter att jag använde pushen. Nästa steg är att använda mig av den här och jag har faktiskt ingen aning om vad den här heter. Men den tar bort resterna kan man säga från det som jag har använt pushen till. Alltså resterna som är kvar från nagelbanden. Och nu så kommer jag att använda mig av den här filen och det är mer som en buffer och det är 100-180 och det kommer jag ta bort glansen från mina naturliga naglar, alltså den här glansen som gör att det blir fettigt och sådär. Så det kommer jag att fila bort. Efter jag har gjort färdigt det så kommer jag att använda Clean Up Solution och den tar helt enkelt bort resterna, fildammet och så vidare och gör även så att det blir en ren yta att börja jobba på. Så någonting, nu är mina naglar färdiga att börja byggas på och det här är ju självklart det roligaste. Jag tar fram de mallarna som jag ska använda mig av. Och just med mallar så är det en väldigt svår och krånglig teknik. När man väl kommer in i det så är det jättelätt. Jag älskar just nu att använda mallar för att jag har kommit in i det. Men till en början så är det väldigt svårt. Och det var väldigt svårt att jobba på sig själv. Men jag hoppas att ni ser hur jag gör och att ni förstår hur jag menar. Nu gäller det helt enkelt att få fast de här mallarna. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det här, men jag hoppas verkligen att ni ser hur jag gör. Och sen så får man helt enkelt trixa och fixa så att mallen till slut sitter bra. Och när mallen sitter som den ska så ska nageln vara precis jäms med mallen. Alltså det ska inte vara ett jack mellan nageln och mallen. Och efter jag har satt på alla mallar och jag är nöjd så tar jag fram mitt gelé Clear från Nagelgiganten och börjar helt enkelt att bygga på naglarna. Och det här kommer man så småningom också att lära sig. Det är helt enkelt upp till var och en vad man tycker är lättast att göra. Så man brukar alltid hitta sin egna teknik. Sen efter jag har applicerat gelén så stoppar jag in handen i en UV-lampa. Och den här gelén torkar väldigt fort så man brukar inte behöva sitta med handen i 2 minuter. Utan man sitter där i bara några sekunder. Sen så fortsätter jag helt enkelt att göra samma grej på alla naglar. Efter alla naglar har varit in i UV-lampan så tar jag Clean Up Solution igen och tar på en liten pad och den gnuggar jag på gelén då. För att när gelén kommer ut från UV-lampan så är den lite klibbig och kletig. Så att det här Clean Up Solution gör så att det blir en ren yta och att den inte klibbar. Nu så är det dags för den roligaste delen och det är att ta bort mallarna. Och så fortsätter du helt enkelt på alla naglar. Och nu så börjar jag helt enkelt att fila till den form jag vill ha. Filar på sidorna, filar ovanpå och så vidare. Och nu så kommer också det roliga med att man ser hur resultatet börjar komma fram. Och det var helt enkelt det jag tänkte visa i dagens video. I nästa video så kommer jag att visa mer när jag går in på färger och glitter och allt sånt där möjligt. Men då kommer jag redan ha klart en bas som jag kommer börja bygga på. Men nu vet ni ju hur jag gör med mallar, ni har stenkoll på det. Så i nästa video så tänkte jag helt enkelt börja bygga på mina mallarnaglar.
Och sen har jag även en fråga till er. Skulle ni vilja att jag gör en sån här liknande video fast när jag sätter på tippar istället? Alltså med lim och sådär. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon, så får vi helt enkelt ses i nästa. Hej då!